Tjena allihopa och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag ska vi snacka om månlandningen. Var den äkta eller fake? Om du inte redan är prenumererad på kanalen så tryck på knappen här nere så du inte missar när vi laddar upp. Nu hoppar vi rakt in i videon. Månen är en plats som jag alltid velat åka till. Jag liksom drömt om att studsa runt där uppe. Och hur ballt hade inte det varit. Men det sjuka är att bara 12 personer har varit där, vad vi vet. Och jag vet att en hel del människor redan har gjort den här videon, men jag kan säga så här: de har inte gjort sin research eller så väljer de att sprida falsk fakta. Det hela började med att det som vanligt var en tävling mellan Ryssland och USA. Vem skulle först komma till månen? År 1969 så ska alltså Apollo 11 varit den första rymdfarkosten i världen att landa på månen och alltså göra så att amerikanerna vann. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Och i besättningen ska det vara tre snubbar: Neil Armstrong, Buzz Aldrin och Michael Collins. Så vad gjorde då Neil och Buzz när de kom till månen? Jo, de satte upp den amerikanska flaggan, de chillade lite, de promenerade. Man uppskattar att de var på månen i ungefär 2,5 timme och samlade upp 21 kilo månstoft som NASA då skulle kunna göra en massa experiment på. Setting up the flag now. Och de flesta videorna kanske inte säger så mycket för det ser ut som att det är filmat med en potatis. Men vi fick se dem hoppa omkring och vi fick höra det episka. Så nu har ni ändå fått en uppfattning om vad som hände på månen. Så nu kommer vi till varför du klickar in på den här videon. Så det finns extremt mycket människor som tror att månlandningen är stageat. Så är det här världens största lögn? Eller är det på riktigt? Jag kommer nu gå igenom punkt för punkt alla deras bevis. Och så får vi se. Är det äkta eller fake? Skuggorna. Det här är också ett skitbra bevis för att det här är en tv-studio. För det ska bara finnas en ljuskälla, men hur kan då skuggorna slå olika? Och det finns ju bara en ljuskälla på månen och det är solen. Men det blir mer komplicerat än så. Men det man måste förstå är att det är ojämn mark. Bilderna är plåtade med en fisheye-kamera, vilket gör att allting ser lite rundare, bredare ut och större ut, vilket ibland kan förvrida bilden. Det många glömmer är att det bara inte finns en ljuskälla på månen, utan månen i sig är en jättestor ljusreflektor. Typ som en sån här som jag använder när jag jobbar inom tv. Ljuset studsar liksom för att det är som ljus yta och lyser upp. Sen så har vi jorden. Vi har rymdskeppet som reflekterar. Men också deras egna rymddräkter, för de är vita. Och det förklarar även till exempel den här bilden när han är i skugga men han fortfarande syns och det är inte liksom pitch dark. Ett av de starkaste bevisen man har, det är när de sätter ner flaggan på månen och den liksom vajar till, nästan som att det finns syre på månen. Och det finns ju inget syre på månen, så det är ju väldigt konstigt. Oh my god, den rör sig! Vad sjukt! Nej, det är faktiskt inte så sjukt. Det många inte tänker på är att Neil och Buzz hade monterat in en metallpinne i den övre delen så att den inte ska bara hänga ner. Alltså skapar man den här rörelsen själv. Det är inte så att bara för att den är i rymden och det inte finns någon syre att flaggan själv dör. Utan det finns fortfarande rörelse eftersom de rör på den så fladdrar flaggan mer. Mythbusters förklarar det här rätt bra i klippet. This is flag waving test in a vacuum. Sen på alla stillbilder så ser det ju verkligen ut som flaggan rör sig, typ som här. Och nu kommer det här vara skitsvårt att ta in. Jag fattade inte heller från början, men flaggan ser ut så här för att den var nerpackad under resan. Och den ser ut så i stilla tillstånd, som man kan visa på de här två bilderna. Som ni ser så byter kameran vinkel. Flaggan ser likadan ut. Och när jag ser det här så verkar det rätt logiskt.
Från alla bilder och videobevis vi har från månen så kommer ett väldigt stort frågetecken när man tittar på de här bilderna. Du är mitt i rymden, men man ser inga stjärnor. Eller är det så konstigt? Jag har själv testat att ta en bild på till exempel en solnedgång som jag vill liksom slänga upp på Instagram. Och då måste kameran välja antingen bara exponera så att man ser den röda lilla solen med allt annat blir liksom väldigt mörkt och fult. Eller så kan jag få allting runt omkring men himlen är utblekt. Ungefär så här kan du förklara stjärnorna. Stjärnorna blir helt enkelt utfrätta för att än så länge så har optiken i kameran inte samma omfång som våra ögon har. Men Konrad, menar du verkligen att man inte kan se några stjärnor alls på de här bilderna? Sen säger jag inte att det inte går att fota stjärnor, för du vet väl alla att det går. Men du måste ha speciella inställningar på din kamera, eller så måste ljuset vara bättre och inte en stark sol som tar över allting. Om vi tar ett exempel med den här bilden som togs 2008 från den internationella rymdstationen, så kan vi se att även där finns det inga stjärnor. Alltså, vad är det där? Varför är det en sten på månen som det står ett C på? Den här stenen gjorde så att ännu fler människor trodde att det här var inspelat i en hemlig Hollywood-studio. Det som sägs är att det här är en rekvisitasten som någon i produktionen då har råkat vända på. Och det här gjorde mig fett förvirrad. Jag bara, vad fan? Hur kan det vara ett C på en sten på månen? Det är fett suspekt. Men om man kollar på originalbilden så finns inte C där. Och NASAs förklaring till det här är att det antingen blivit ett fel när man har kopierat upp bilderna, eller att det är ett hårstrå. Eller så kan det vara någon som har photoshoppat det, men det gissar jag på. Och nu frågar ni er säkert vad Van Allen-bältet är för någonting. Och det kan jag säga att jag gjorde också det när jag spelade in den här videon. Så jag ska försöka förklara vad det är. Om vi kör det väldigt basic, för det var så här jag förstod det, så är det som ett bälte runt jorden vid väldigt mycket strålning. Och strålning är dåligt. Så nu kan man ju verkligen undra hur det här rymdskeppet kunde åka igenom det här bältet när man inte hade rätt utrustning för att klara det. Strålningen skulle bli för hög och döda hela besättningen, eller grilla dem som en annan youtuber nämnde. Det innersta bältet är det som är farligast och det passerar man på några minuter. Och det yttersta som inte är lika farligt passerar man på cirka 1,5 timme. Men varför dör inte besättningen då? En forskare beskrev det så här att Neil, Buzz och Michael fick lika mycket strålning på hela sin rymdresa som någon som har arbetat på ett kärnkraftverk i ett år. Jag hittade den här videon väldigt sent i min research när jag redan hade börjat liksom lägga upp det som att jag skulle debunka att det var fake. Men den här videon hade jag väldigt svårt att förklara. That's not an 8-year-old's question. That's my question. I want to know, but I think I know. Because we didn't go there, and that's the way it happened. And if it didn't happen, it's nice to know why it didn't happen. So in the future, if we want to keep doing something, we need to know why something stopped in the past that we wanted to keep it going. Erkände han precis att hela månlandningen var fake till ett litet barn? Och här blev jag verkligen mindfucked. Jag bara, allting kanske är fake. Men då var det en annan kille som påpekade de här sakerna i den här videon. But I do think two things need to be considered when watching this video. The context of the girl's question and Aldrin's mental state. If you haven't watched the entire video, it really seems like Buzz is buzzed on something. It's obvious that he's having trouble forming sentences, using the right words, and he's especially having problems using the right word usage. Så efter att ha tittat igenom intervjun så märker man att han svarar den här lilla tjejen rätt skumt på de flesta frågorna. Även fast han är amerikan så tycker jag inte han använder det engelska språket eller det amerikanska språket på rätt sätt ibland. Sen om han är påverkad, gammal, dement, Alzheimers eller gå på någon medicin, ja, det kan inte jag svara på. Men han beter sig fett skumt genom hela intervjun. Och jag tycker bara man ska ha det i åtanke när man tittar på klippet.
Eller är det här den enda gången han faktiskt talar sanning? Och det här är nog någonting vi aldrig riktigt kommer få svar på. Varför har man inte varit där på 50 år om det nu var så lätt att vi kunde göra det för 50 år sedan? Varför är man inte där oftare? Varför är vi inte där hela tiden? Det finns säkert en massa svar på det, men jag skulle gissa att det är det här. Pengar. Då det delvis är den amerikanska staten som pumpar in massa pengar i rymdprogrammen och till NASA. Och det kostar helt sinnessjuka summor. USA har hittills lagt 300 biljoner dollar bara på sina rymdprogram. Så efter man har kommit till månen så börjar man prioritera annat, till exempel som den nya rymdstationen. Sen tror jag också att det är den amerikanska stoltheten. De ska liksom vara störst, bäst och vackrast. Så nu när de har varit på månen, då är det inte så intressant längre. Nu har de varit där, been there, done that. Nu ska de till Mars eller något annat. Och det känns väldigt troligt om man har hängt en del med amerikaner. Jag ville verkligen att det här skulle vara fake när jag först gjorde researchen för att hitta den här stenen. Och man bara, what the fuck, det här är så sjukt. Men tänk så här. Du vet när du berättar massa hemligheter som är superhemliga för dina kompisar. Ingen annan i hela världen ska få veta det här. Då känns det verkligen som i majoriteten av fallen, i alla fall när jag har gjort det, att det läcker ut. Så tar du dina kompisar och lägger till 400 000 till. För det är exakt så många det jobbar på NASA. Och jag har väldigt svårt att se att alla de här 400 000 människorna skulle kunna hålla käften. Sen alla de forskarna som sa att de plockade upp signaler från rymden. De här forskarna var bland annat från Spanien, England och Australien. Och till sist, de som skulle göra allt i världen för att trycka ner amerikanernas ansikte och bara dra runt det i smutsen. Ryssland. För att vara helt ärlig så tror jag verkligen att Ryssland vid det här laget hade hittat bevis och i så fall exposat sönder hela USA. Det var ju dem de tävlade mot. Tror du de skulle godkänna att bli slagna på fejkade förutsättningar? Jag har väldigt svårt att se det. Och som tur är så är potatiskamerorna inte kvar. Och man har börjat skicka runt satelliter som tar bilder. Det finns nu bilder tagna på månen där man kan se landningssajten för Apollo 11. Och man kan till och med se fotspår. Jag har väldigt svårt att bortförklara de här bevisen. Sen har vi det mysiga gänget i Mythbusters som i princip har krossat alla bevis att det här ska vara fake. Som jag sa så gjorde jag fett mycket research i den här videon och jag vill inte liksom trycka in massa lögner eller fake news om jag hittar bevis som säger något annat. Men ni får fortfarande tro vad ni vill. Och jag funderar på att göra en video om Bermuda-triangeln till nästa gång. Så tryck jättegärna en tumme upp eller kommentera något annat jag ska snacka om. Så syns vi snart igen allihopa. Hej då!